Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? How I turn my life this way. I am you, you are me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. So grab the key, unlock the door. Elefantprinsessan, en dansande drottning. Alex, jag har sorterat alla de där. Jag försöker bara hitta en som vi kan spela in på. Kan du vara försiktig när du packar ner dem? Strandutflykter och resor har gröna fodral. Bröllop och födelsedagar och diverse fester, blå fodral. Okej. Vackert, Alex. Fortsätt. Vill ni ha lite mjölk, så Tedelot? Ja, tack, min ängel. Filmade när jag dansade. Allt är borta. Var inte jag. Men man hör ju din röst. Fast Zoe skulle aldrig medvetet spela över någonting sånt. Och gjorde jag det? Gjorde jag det undermedvetet? Pappa, det enda bandet när jag dansar är borta för alltid. Och utbytt mot Teddybjörnens picknick. Jag försökte bara uttrycka min kreativitet. Jag ville göra en film till dig och mamma. Hur som helst, jag ville inte behålla den. Du var ju knappast en bra dansare liksom. Jag är hemskt ledsen. Jag försökte få en pangbild. Ja, det där med pang funkade ju bra. Åh nej, min nya symbol! Ja, den är körd. Förlåt mig. Jag borde ha sett mig för. Det är inte ditt fel, Kuro. Det var en olycka. Jag köper en ny. Inom typ 2 år. Är det inte läge för juice? Kan du snälla stänga av den? Jag har sista träningen om en timme. Jag måste få fokus. Du vet att hon har sitt första ballettframträdande imorgon. Just det, jag tror du sa något om det. Typ 100 gånger eller något. Alice i Underlandet. Huvudroll. Just det, wow. Då kanske du kan vara lite mer förstående. Så jag får inte göra juice. Ni kanske kan sänka volymen när ni spelar också. JB, ta emot den här som en liten kompensation. Tack, Kuro. Men det blir nog lite dyrare än så här. Jag vill be så hemskt mycket om ursäkt. Ja, det är lugnt. Är jag tillräckligt tyst?
Är min lilla stjärna redo? Ja. Vad spännande att få tjuvkika lite innan premiären. Va? Nej, absolut inte. Det får du inte. Det sa fröken Oni. Men jag tänkte bara sitta längst bak och titta lite. Jag är ledsen mamma, men jag är totalt ofokuserad. Ja, och tack vare Alex. Jag klarar inte av mer störande moment nu. Jag behöver verkligen få känna fokus. Det var värst vad du var känslig. Kännetecknet på en sann konstnär. Ja, så kan man ju tolka det. Du kommer säkert lyckas bra imorgon. Det är klart det kommer. Var är de någonstans? JB skulle göra någonting och Kuri gick in på sitt rum. Ja, kul att någon är kvar och gör med sällskap. Och Marcus? Dragit. Han gled igenom fingrarna igen. Ursäkta? Och vad menar du med det egentligen? Du måste ta ett steg någon gång, Alex. Det är otroligt vad ett förhållande ska ta tid på sig. Vi har inget förhållande. Nej, det är det jag menar. Marcus är fullmogen, men du låter honom hänga där i trädet och ruttna. Kuru! Du, det är helt otroligt. Olyckan har vänt och det är helt tack vare dig. Nu förstår jag inte. Myntet du gav mig. Jag värderar det och det är värt massor. Vill du verkligen ge mig just det? Ja, min gåva. Det minsta jag kunde göra när jag förstört din symbol. Men jag kan köpa typ 8 symboler nu. Jag gör det då. Wow! Jag måste tänka efter noga att göra med pengarna nu. Med stor förmögenhet följer ett stort ansvar. Jag börjar fatta det. Vackert, Alex. Fortsätt. Jag hade glömt att du dansade. Ja, men bara för ett tag. Man behöver inte spela över allt för det. Vill ni ha lite mjölk, Citellot? Jag öppnar. Ja, tack, min ängel. Ska inte du också ha? Åh, vackert, Alex. Fortsätt. Oj! Vad är det där? Express. Jag fick skriva på. Ja, det är Zoe's. Det ska inte skickas hit. Det är en dräkt till ballettgrejen. Ja, ja. Nu är det påskrivet. Mm, nu får jag leverera det till henne istället. Som om Zoe behöver fler bevis på att hela världen cirkulerar kring henne. Ja, vi kan strunta i det. Men ställ dig frågan. Vill du verkligen höra om det här de närmaste 25 åren? Varför skulle vi ha så bråttom? De har ju inte ens börjat repetera än. Flickor, när musiken stegras är det sticket för att du, Alice, ska göra din entré. Ja, oh, det här måste vi se. Du kommer in, behagfull, och så hopp, och hopp, och vänd, och spring. Vackert! Hade inte så i huvudrollen. Kan vi få in Hasselmusen nu, tack? Nej, stopp! En gång till, snälla Zoe. Den här gången försök och behåll ditt centrum under dubbelpiruetten. Så Zoe har ljugit. Hon är så körd nu. Zoe! Hur gick repetitionerna? Bra. Så. Att ha huvudrollen måste ju vara påfrestande. Det sliter, men jag fixar det. Och du är Alice, va? Ja, huvudrollen. Vilken är din favoritscen? Det är svårt. Det finns många bra. Okej. Okay. En stor extra portion för egen lilla stjärna. Det sägs att du kommer att sno hela showen imorgon, Zoe. Jag har en åsikt i det där fallet. Det är lugnt om ni inte vill komma. Det är klart vi kommer, älskling. Oh, jo, jag uppskattar att ni vill stötta mig sådär, såklart. Men jag är liksom inget barn längre och har ni bättre saker för er så... Jag kan förstå att du känner så för... Älskling, jag skulle aldrig missa det. Det är klart vi kommer. Men ni måste ju alltid köra mig hela vägen dit och sen måste ni hitta en parkeringsplats. Ursäkta mig. I Elsaks bok står det, föräldrarnas glädje inför barnens bedrifter är... Någonting. Vilken bok då?
Jag glömde resten, men poängen är att... Poängen är, vi har alla sett fram emot det här så mycket så vi vill absolut inte gå miste om det. Ja, ni måste. Vad hade du tänkt att säga? Inget, ingenting alls. Spana in. Vad har hänt? Välkomna min nya image. Sweet kläder jag knar på scen. Ja, vad tycker du? Det är väldigt vitt. Vet du, jag såg tjejkläder också om du är intresserad. Hur hade du råd med allt det där? Det där myntet Kuru gav mig var värt massor. Fick du ett mynt? Kuru är snubben med stort hjärta. Hade jag haft kvar något hade jag köpt något åt honom. Ja, faktiskt. Det är en cool idé. Du kan inte låna mig 50 spänn. Vi måste nog prata om Kurus hyrespengar. Varenda en av de här mynten är värda tusentals kronor. Vad bra. En per vecka jag varit här. Men du behöver inte betala så mycket. Kuru, du ska nog ta tillbaka en del av mynten. Det kan jag inte göra. Ett avtal är ett avtal, skrivet eller muntligt. Jo, men det känns konstigt. Det måste ju finnas tiotusentals kronor. Ja. Om ni vill att jag betalar mindre framöver så fogar jag mig. Men jag tar inte tillbaka det jag redan gett. Så gör man inte i Manjipur. Har det hänt något? Zoe har blivit sjuk. Oj då. Försök dricka lite mer kycklingsoppa. Men jag vill inte ha mer. Det är flicka. Och vad har hon för symptom då? Snuva. Halsont. Halsont. Glöm inte bort yrseln och huvudvärken. Ja, du har ingen feber i alla fall. Varför gungar rummet runt hela tiden? Vi kanske ska ringa en läkare. Nej, så sjuk är jag inte. Jag blir bra bara jag får vila. Känner du dig så här sjuk? Måste vi ställa in balletten ikväll? Usch, vilken tragedi. Men det är nog ändå bäst att jag inte överanstränger mig. Du kanske är bättre om några timmar. Tveksamt. Någon av oss får ringa fröken Oni och säga att ensambens stjärna kanske inte kan vara med. Åh, det är nog bäst att jag ringer henne. Fröken Oni hade satt så mycket hopp till just mig. Jag sticker till apoteket och ser om jag hittar något som kan hjälpa. Vill jag ska hämta telefonen, hjärtat? Om det inte är för mycket besvär. Nej. Varför händer allt sånt här vid värsta tänkbara tillfälle? Precis, det är ett mysterium. Jag tror inte jag förstår. Du säger alltså att du vill ha mindre pengar. Prinsessan tycker jag får för mycket betalt. Sköter du inte dina plikter? Jo. Är prinsessan olycklig? Nej, tvärtom. Men de här pengarna är värda mycket mer i hennes värld än i vår. Kuru, din ersättning bestäms av det äldste. Regler är regler. Prinsessan vill att jag får mindre. Det kan få konsekvenser. Jaså? Jag tror jag smittar. Så jag också kan förvandlas till en fuskare? Om jag dör kommer du ångra att du sagt något sånt. Har du ringt fröken Oni igen? Tänkte väl det. Och du gör inte rollen som Alice, Zoe. Så du kan sluta låtsas. Vad menar du? Jag var där när ni repa och jag såg att du dansa. Som hasselmusen. Vi har övervägt inför frågan om att få din ersättning sänkt. Stort tack. Jag för prinsessan. Tyst! Ersättningen som du har fått har noga övervägts av oss i rådet. Du menar att vi gjort ett misstag? Nej, inte alls. När jag tänker på det inser jag hur dumt det var. Var tyst. Vanligtvis när man ifrågasätter rådets beslut betraktas det som förräderi. Men... Omar har berättat om all nytta du gör för vår kommande prinsessa. Därför har rådet tagit beslutet att du inte ska bannlysas den här gången. Men du har blivit varnad. Tack, högt vördade äldste. Mm.
ska rymma. Det är lika bra. Mitt liv är slut hur som helst. Och nu berättar du för mamma och pappa. Sparka på den som ligger bara. Du kan inte ge upp bara för att du inte har huvudrollen. Inte mitt fel att jag är A-människa. Så beter sig inte en A-människa. Du ger ju bara upp. Jag ger inte upp. Bra! Då är du med på uppvisningen ikväll då. Aldrig. Det räcker med att fröken Åny tycker att jag är nolla. Jag vill inte att mamma och pappa tycker det med. Det skulle de aldrig tycka. Lätt för dig att säga fröken perfekt. Du har allting. Ett band. Vänner som gillar dig. Du är bättre än mig på allting. Hur var det med dansbetyget du fick nu sist? Du fick ju VG. Eller? Jag om det också. Jag är medelmåttan. Skönt va? Vad har du sagt till henne? Vi måste gå på jakt. Efter vad då? Oh, yes. Jag älskade de här ballettskorna. Men varför ska du ge dem till Zoe? Jag fattar. Du ska tvinga henne att checka upp dem. Nix. Något mycket bättre. Akta dig. Du tänker ge dem liv. De jagar henne om natten och får mardrömmar. Nej. Jag har bara gjort ett par ballettskor som lever på riktigt åt Zoe. Skor som aldrig slutar dansa. Och Zoe kollapsar av utmattning. Nej, jag tänker hjälpa henne. Men det låter inte klokt. Varför skulle du hjälpa Zoe? För att hon är min syster. Kan du bara vänta här? Visst. Vet du, jag älskade att dansa. Synd att du var så kass. Precis, jag var helt kass. Men jag kan ju ändå undra, kunde jag blivit bättre om jag hade fortsatt? Tror inte det. Ursäkta, men vem bryr sig om att du inte kan dansa? Du är otroligt, otroligt bra på att spela gitarr. Det är orättvist om du är bra på allting. Men du kan ju bli en bra dansare. Jag suger. Ja, men jag sög helt på gitarr när jag började. Och du får inte dansa särskilt länge. Du får inte ge upp, Zoe. Du måste dansa på uppvisningen. Glöm det. Jag går inte in på scen som hasselmus. Särskilt inte framför mamma och pappa. Du älskar ju att dansa. Inte nu längre. Om jag skulle kunna se till att mamma och pappa inte kunde komma, är du med då? Kanske. Fruken Unni får ju aldrig veta hur bra det kan bli om du inte visar henne. Men kan du hindra att mamma och pappa kommer? Ja, men bara på ett villkor. Att du tar på dig de här. Men skojar du? Hej! Det skulle betyda mycket för mig. Men du har väl inte fotsvamp, va? Känner du dig bättre? Jag känner mig snurrig. Jag orkar nog inte dansa ikväll. Det är väl för synd. Det är okej. Ni två kanske skulle gå och se en film eller något? Faktum är att mamma och jag tänkte se uppvisningen ändå. Vi vill stötta dina kamrater. Nej! Det finns mycket viktigare saker som måste göras. Som... Kuru! Vi kan inte bara glömma bort alla pengar han gav oss. Vi måste betala tillbaka. Han kommer inte acceptera någon återbetalning. Men vi kan göra något med hans rum. Vilken bra idé. Ja, det förtjänar han. Och jag och Amanda kan se efter Zoe. Alltså, är du säker? Visst, super. Det kan bli jättekul. Det vore toppen. Jag älskar Amanda. Okej, de har åkt. Då drar vi. Ja, men var är skorna? Måste jag? De är så fruktansvärt fula. Ja, Zoe, vi ingick ett avtal, minns du? Ja. De sitter perfekt.
Du skulle ha sett mig, Kuru. Jag var helt fantastisk. Jag fattar inte att jag har svivlat på mig själv. Inte jag heller. Ja, det låter som du snodde hela showen. Och såg du den där så kallade Alice? Jag dansade henne rakt av scenen. Nu kommer mamma och pappa. Då hoppar jag i säng. Zoe, kan jag få skorna? Visst, de funkar ju faktiskt ganska bra. Tack Alex, för att du påminner mig om hur bra jag kan vara. Du vet väl att de blir sitt gräsliga jag imorgon igen? Nej, det räcker nog med 20 minuter. Vi är hemma. Så, uppdrag slutfört. Det är John Blunds underverk. Mjukt. Den är designad av en ex-NASA-ingenjör. Tack. Väldigt snällt. Jag trodde aldrig jag skulle få en sån här säng. Ja, i natt så lär du nog sova gott. You and me in this double life.